Bestäm en primitiv funktion f till f av x. Så har vi f av x är lika med 6x upphöjt till 2. Sådan att f av m, f, primitiv funktion f är lika med 80. Så har vi f av x, primitiv funktion, så har vi 6x upphöjt till 3, dividerar med 3, därmed c. Så 6 multiplicerar med 5 upphöjt till 3, dividerar med 3, och därmed c är lika med 80. Och det här är 2. 125. 2 multiplicerar med 125, och därmed c är lika med 80. 250. Subtraherar vi båda delarna med 250. C är lika med 170. Negativ 170. Så har vi f av x är lika med 2x upphöjt till 3. Och där subtraherar vi med 170.